Bedragare, de finns där vi finns. och När vi flyttar oss till sociala medier, då flyttar bedragarna sig dit också så att de kan attackera oss där vi befinner oss. Det finns flera olika sätt som de använder för att attackera oss. och Jag tänkte i den här föreläsningen visa några av dem. Men framför allt så tänkte jag förklara vad det är som ligger bakom de här bedrägerierna och sen ge fyra stycken handgripliga tips kring vad ni kan göra för att avslöja bedrägerier och för att hålla er säkra på sociala medier. På sociala medier så finns det ju allting vi kan tänka oss. Det finns artiklar, det finns nyheter och det finns våra vänner. Våra vänner är där och vi är tätt kopplade till våra vänner. Det är de vi interagerar med. Det här är det som vi brukar kalla nätverkseffekten. Och vi har till exempel min påhittade vän Alice här. Här har vi en bild på Alice. Alice har en god vän som heter Bob. Där har vi Bob. Alice har en annan god vän som heter Charlie. Och Charlie har en väldigt snygg hatt. Jag hade inte fler såna här enkla illustrationer så jag fick börja lägga på lite hattar för att göra lite skillnad på de här profilerna. Både Alice och Bobby är också vänner med Dave och Charlie är vän med Eve. Där har vi ett gäng påhittade personer. Och alla de här påhittade personerna interagerar med varandra, delar nyheter med varandra och chattar med varandra. De här kopplingarna de används dock till mer än bara det. Kopplingarna används också för att prioritera för användarna vilka inlägg det är som ska visas. För när vi sitter på sociala medier och scrollar så kommer det upp massa inlägg. Det kommer inlägg efter inlägg efter inlägg efter inlägg. Men hur mycket vi än scrollar så kommer det aldrig att ta slut. Det finns helt enkelt mer innehåll att visa än vad vi har tid på dygnet att ta del av all den här informationen, alla de här sakerna som våra sociala medier vill visa. Och det är därför som våra sociala medier idag har lämnat den tidigare modellen de hade, där de visade vilka inlägg som vi ville ha baserat på kronologisk ordning, när de var publicerade, och har istället gått över till den här mytomspunna algoritmen, sorteringsalgoritmen, prioriteringsalgoritmen som bestämmer vilka olika inlägg det är vi ska få se. Så för en användare då kommer inläggen i den här ordningen och för en annan användare så kommer inläggen i den här ordningen. Just möjligheten att dra nytta av en användares kontakter och användarens kontakters interaktion med olika inlägg på sociala medier och därigenom möjligheten att påverka ordningen som inlägg visas i för användare. Det är någonting som spelar nätfiskare, bedragare och kriminella rakt i händerna. Det är ett fantastiskt verktyg för dem för att nå ut med sina bedrägerier. För ju fler olika typer av interaktioner som ett inlägg får, till exempel gilla-markeringar, delningar, omnämningar och kommentarer, desto högre upp vill våra sociala medier få inlägget i användarnas flöde. Åtminstone användarnas flöde där inlägget är relevant baserat på användarens kontakter och kontakternas interaktioner. Det här det kan bedragare dra nytta av. Och jag tänkte nu visa fyra olika exempel på bedrägliga inlägg som drar nytta av den här nätverkseffekten för att få spridning på sociala medier. Och om ni tänker, är det här vanligt? Ja, det är väldigt vanligt. De fyra exemplen som jag visar nu, det är fyra exempel från bara de två första veckorna i oktober. Alltså varenda vecka kommer det nya sådana här exempel. Och det jag visar nu det är alltså baserat på att det är det som jag hittade i oktober inför att jag skulle göra i ordning den här föreläsningen. Här har vi det första exemplet. Det första exemplet det är ett bedrägligt inlägg från en sida som utger sig för att vara Biltema men som i själva verket bara är bedragare som utger sig för att vara Biltema. I det här inlägget då skriver de så här. Vi har 200 elcyklar som inte kan säljas på grund av mindre repor. Eftersom den, äh, ja, den äh, fortfarande är i gott skick bestämde vi oss för att ge den till alla som skrev grattis. Och Vad händer i kommentarsfältet då? Jo, det överöses av sådana här grattiskommentarer från massa olika användare. Jag har censurerat här namnen och bilderna. Men det som händer då det är att när de här kommenterar grattis det är så delade, ni ser vi har 32 eh, kommentarer och 53 delningar på det här inlägget, då visas det för fler av deras kontakter och då når det ut på bredare front. Ett annat exempel, det har vi här från bedragare som utger sig för att vara shell och Company. Och De här bedragarna de är faktiskt inte speciellt duktiga ens. För ni ser, det där, det är inte en Kjell company butik. Det är någon helt annan butiksinredning. Och jag som en gång i tiden faktiskt jobbade på Kjell Company, jag vet att Kjell Company säljer inte ens KitchenAid som är det som bedragarna lockar med i det här fallet. Här skriver de så här. Vi är glada att kunna meddela att vi kommer donera dussintals nya KitchenAid-mixers som inte kan säljas på grund av mindre repor och mindre skador alla i gott skick, så vi kommer att skicka dem slumpmässigt till alla som kommenterar VINN före den 15 oktober, punkt, mellanrum, fyra stycken utropstecken följt av en mening som inleds med liten bokstav. Hoppas allt är användbart. Samma sak här, massvis av olika kommentarer där någon skriver vinn vilket då leder till att de som har kommenterat vinn de kommer ha vänner och bekanta där det här inlägget visas med högre sannolikhet. Jag tog det här exemplet för att här har bedragarna kommit lite längre. Ni ser, här har bedragarna kommenterat tillbaka också. Så här skriver bedragarna tillbaka till alla som har kommenterat. Tack för den trevliga kommentaren. Din flytt är nästan klar. Jag måste fortfarande slutföra valideringsprocessen först. För att göra detta, dela helt enkelt det här inlägget med de tio aktiva grupperna du är med i. När detta är klart kommer det ta 24 timmar att kontrollera allt. Lycka till! Igen, bedragare trycker på att det ska delas vidare. De vill få större spridning. De är inte ens speciellt duktiga, så jag tror att det är en bot som klistrar in det här. Alltså en dator som gör det automatiskt. För Scrollar vi ner lite, då var det en användare som kommenterade fusk. Men bedragarna svarade ändå, tack för den trevliga kommentaren. Så de gör det där automatiserat. Tredje exemplet. Vi har Lidl, matvarukedjan. Och här har vi då en, ett inlägg på Facebook som heter Present till dig. Och Lidl skriver, med och bedragare då som utger sig för att vara Lidl. Med anledning av Lidlis 90-årsdag skickar vi en speciell presentförpackning till alla som delar och kommenterar klart innan den 15 oktober klockan 18.00. De skulle ju valt för ja, 14 oktober så att inte någon hade hunnit kolla på den här föreläsningen först. Men kollar vi i kommentarsfältet då har vi där massvis gillat och delat. Och Det här får spridning. Kolla! När jag tog den här skärmdumpen en dag efter att det hade lagts upp. 6800 kommentarer och 13 000 delningar. Det här når ut. Problemet är inte på något sätt heller isolerat till bara Facebook eller bara företag som får sitt varumärke utnyttjat. Det händer på alla sociala medier. Jag tog ett exempel från Instagram också. Där har vi eh, svenska popartisten Ida Redig som eh, tyvärr råkade få en falsk version av sin profil upplagd. Kollar vi på det som bedragarna vill åstadkomma här så är det att 1. Gilla och dela inlägget. 2. Registrera dig på deras speciella webbplats. 3. Kommentera kärlek. De hade ändå gjort lite research kring Ida Redigs målgrupp. Men hur kan vi avslöja att det här är en falsk profil? Ja, det finns flera sätt men ett sätt som vi kan delvis avslöjade, det är inget hundraprocentigt sätt, det är att kolla längst upp i profilen. För där ser ni att den här falska profilen den heter ida.redig understreck och sen inget mer. Kollar vi på den riktiga så heter den ida-understreck-redig och sen har vi den här lilla verifieringssymbolen. Alltså verifieringssymbolen som finns på till exempel Twitter, och Instagram som här och Facebook för den delen. Den bekräftar att de som driver det sociala mediet har säkerställt att personen som äger kontot är personen som han eller hon utger sig för att vara. Så den riktiga profilen, den har den här lilla blå bocken som indikerar att här har vi kontrollerat att det är faktiskt popartisten Ida Redigs riktiga profil. Jämför vi det med den bedrägliga profilen, då ser vi där saknas det märket. Men på den riktiga profilen, där finns det. Men som jag sa, det här är inte hundraprocentigt. Och anledningen till det, det är att den här valideringsprocessen där det sociala mediet säkerställer att personen är den som han eller hon utger sig för att vara eller företaget är det företag som de utger sig för att vara. Det är en manuell process och Därför är det långt ifrån alla som har sina konton verifierade på alla sociala medier. Om vi bara kollar på de fyra exemplen som vi har nu från början av oktober, då kan vi kolla på Biltema, Kjell &amp. Lidl och Ida Redig. På Facebook, där är det Biltema, Lidl och Ida Redig som är verifierade. På Twitter, där har inte Biltema något konto och de tre andra de är inte verifierade. På Instagram, där är det igen samma sak. Där är inte källverifierad medan de tre andra är. Kollar vi på de partners som är med och anordnar det här, då kan vi se om de är verifierade. På Facebook, ja där är Internetstiftelsen, Polisen och MSB verifierade. Men Digital Idag är det inte. På Twitter, där är det samma sak. Och på Instagram, där är det bara Polisen som är verifierad. Så i och med att det inte finns någon lösning som gör att alla profiler som är äkta kan bli verifierade så kan vi bara använda verifieringsmärket som en extra säkerhet. När vi ser det, då kan vi veta att det är den rätta profilen. Men när vi inte ser det, då kan vi inte veta att det är en falsk profil eller om det är den äkta profilen. Lyckligtvis så finns det en hundraprocentig lösning för att kontrollera vilken den rätta profilen är. Och det här är någonting som ni kan använda för att säkerställa om till exempel en eh, nyhet som delas från en dagstidning eller en tävling som delas på sociala medier faktiskt kommer från organisationen som utger sig för att ha publicerat inlägget i fråga. Det är också någonting som kan användas för att avslöja alla nätfiskeattacker kontrollera den rätta avsändaren, den rätta domänen, så som Jan Olsson pratade om tidigare. Och Vad är det? Jo, det är att besöka er favoritsökmotor. Ni kan ta vilken av de stora sökmotorerna ni vill. Till exempel Google, eller Bing, eller DuckDuckGo eller StartPage. På sökmotorn så söker ni efter den organisation eller den eh, popprofil som ni vill hitta den rätta webbplatsen till. Så om jag till exempel vill hitta den rätta webbplatsen som Internetstiftelsen driver, då söker jag efter Internetstiftelsen. I sökresultatet som kommer upp då, så har vi först annonser längst upp och Sen har vi det organiska sökresultatet som det kallas, det riktiga sökresultatet. Det som inte är påverkat av annonser. Vi ser att den översta saken som ni ser här, det är en annons. Vi ser annonsmärkningen där. Den är liten, men den finns där. Ignorera alltid annonser. För det händer att bedragare som vill sätta upp falska webbplatser köper annonser på Google eller Bing för att få dem långt upp i sökresultatet. Så första saken, kom ihåg, ignorera alla annonser. Kolla istället på det första organiska sökresultatet. Det första riktiga sökresultatet. Det första sökresultatet som inte har en annonsmärkning. Det sökresultatet kan ni vara säkra på att är den rätta webbplatsen. Jag kan veta att där har vi Internetstiftelsens riktiga webbplats, inte en bedragares webbplats. För både Google och Microsoft de sorterar det här sökresultatet baserat på väldigt många olika parametrar. Men en av de tyngsta parametrarna det är hur många andra trovärdiga webbplatser som länkar in till webbplatsen i fråga. Och En bedragare kan aldrig få en bedräglig webbplats att hamna högre upp i det riktiga sökresultatet, det organiska sökresultatet, än den äkta webbplatsen. För de kan inte få trovärdiga webbplatser att länka in till en bedräglig webbplats. Så här vet jag. Där är Internetstiftelsens riktiga webbplats. Klickar jag på den länken då kommer jag alltid att hitta länkar till eh, till exempel då Internetstiftelsens sociala medier. Här. här fick jag klicka mig vidare till deras om oss-sida. Men oftast så finns länkarna till sociala medier nere i, ja, längst ner på varenda webbsida. För att Alla organisationer vill trycka så mycket trafik som möjligt till sina sociala medier. Och I och med att jag kan vara säker på att det här är den riktiga webbplatsen då kan jag också vara säker på att länkarna som går till sociala medier därifrån är till de riktiga sociala medieprofilerna Så här vet jag att Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter och Youtube som det länkas till härifrån, det är de riktiga profilerna och inte några bedrägliga profiler. Så får jag en konstig länk vid något tillfälle, en underlig länk som visas i till exempel en falsk eller en, kanske falsk tävling eller en kanske falsk nyhetsartikel. Kolla då ifall den verkligen kommer från organisationens rätta webbplats genom att leta upp den rätta, eh, förlåt, eh, rätta profil. Genom att leta upp den rätta webbplatsen på Google eller Bing och se om de länkar till profilen som har delat det här inlägget. Vad är det bedragare gör då? Varför vill de få oss att eh, liksom interagera med blufftävlingar och liknande på nätet? Ja, Det finns flera skäl. De fyra vanligaste, i min mening, som jag ofta stöter på, det är att de vill samla in personuppgifter, få någon att fångas i en prenumerationsfälla, komma över någons kortuppgifter eller komma över någons lösenord. Och jag tänkte vi tar ett exempel på varje. Personuppgifter, det har vi faktiskt ett exempel på från de här sakerna som vi kollade på inledningsvis. För den här falska tävlingen för en eh, sån här, eh, Kitchen Aid-mixer, den syftade just till att samla in personuppgifter. Bedragare hade publicerat en falsk tävling som ledde till sidan som ni ser nu. Och poängen med det, det var att få in personuppgifter som de sedan kunde sälja vidare till eh, lite skrupelfria bolag som vill ha personuppgifter. Den falska Ida Redig-profilen ledde till den här sidan där man kan registrera sig gratis på 123shapeme. Det var bara det att det var inte så där jättegratis därefter. Jag provade att registrera mig här, eller jag registrerade min påhittade vän Alice. Och Det som hände det var att när jag hade registrerat mig gratis då fick jag ett sms som jag skulle bekräfta. Och Hade jag bekräftat det då hade jag tecknat mig för en prenumeration där jag hade fått betala någonting varje månad. Kortuppgifter. Ja, en annan av de här sakerna som vi såg i början ledde till den här sidan där jag kunde få köpa en iPhone 13 Pro för bara 20 kronor och 63 öre. Det enda jag behövde var att knappa in mina kortuppgifter. Och Det de ville komma åt det var just mina kortuppgifter. Och Sist men inte minst, lösenord. Det här som ni ser just nu, det är faktiskt en nätfiskesajt som jag själv har satt upp i demonstrationssyfte. Det här är alltså inte någonting som någon av de tidigare exemplen länkade till utan det här är en nätfiskesajt som jag har satt upp bara för att demonstrera vad som går att göra. Det här ser ut som Facebooks vanliga inloggningssida men det är inte Facebooks vanliga inloggningssida. Och det kan vi se, för att om vi zoomar in här i adressraden, då ser vi att uppe i adressfältet, där står inte facebook.com. Där står facebook.com.loginpbkdf2.info. Det ser ut som den riktiga Facebook-inloggningssidan, men den är falsk. Och Om någon knappar in sina inloggningsuppgifter på den här falska Facebook-inloggningssidan, då skickas inloggningsuppgifterna istället till mig som den onda bedragaren. Jag har självfallet gjort så att den här sidan inte är tillgänglig på publika internet, för det hade varit direkt oetiskt av mig. Men det hade inte funnits någonting som hindrat mig. Vändarvåning undrar kanske ja men, det finns ju ett hänglås i adressfältet. Ska inte hänglåset betyda att det är en säker webbplats? Nej. Det är en av de absolut vanligaste missuppfattningarna. Det där hänglåset det är extremt missuppfattat. Klickar vi på det så ser vi att det står att anslutningen är säker. Det betyder att inte någon som sitter på samma wifi-nät som oss kan avlyssna vad vi skickar för användarnamn och lösenord när vi knappar in det på vår dator. Men det är fortfarande en bedräglig webbplats. Så hänglåset har inte någon ting att göra med huruvida man kan lita på webbplatsen eller inte. Hänglåset säger bara att den här webbplatsen kan du logga in på säkert om du är på ett publikt wifi-nät på till exempel ett café eller liknande. Det säger ingenting om webbplatsens innehåll. Även bedrägliga webbplatser har hänglås i adressfältet. Sättet som vi säkerställer att vi inte råkar knappa in våra inloggningsuppgifter på förfalskade webbplatser, det är att vi själva letar upp dem via till exempel Google eller Bing. För kom ihåg, när vi söker efter Facebook, Twitter, Instagram eller liknande på Google eller Bing, då kommer alltid den riktiga webbplatsen att ligga högst upp i det organiska sökresultatet. Bortsett från annonserna. Varför i hela friden skulle då en angripare vilja komma över lösenord? Alltså jag menar, personuppgifter, det är lätt att förstå. Det kan de sälja vidare. Och prenumerationsfällor, det är också lätt att förstå. För Då får de pengar hela tiden från användarens telefonräkning. Och eh, Kortuppgifter, uppenbart. Det handlar på någon annans kort. Vem har inte velat göra det någon gång? <laughs> Men... Lösenord, varför vill de egentligen komma över det? Varför är till exempel ditt lösenord, du som tittar på det här, varför vill angripare komma över ditt lösenord? Jo, på grund av nätverkseffekten som vi pratade om inledningsvis. För vad händer om till exempel min gode vän Alice här, om en angripare skulle komma över hennes lösenord till Facebook, vad kan de göra då? Jo, då kan de ju utge sig för att vara henne när de kontaktar Bob, och Charlie och Dave. Då kan de skriva till exempel ”Hej Alice, minns du det här?” med en liten länk som leder någonstans. Eller ”Snabb fråga Alice, jag har jätteont om pengar, kan du swisha snabbt till det här numret?” Någonting sånt. I och med att när vi kommunicerar med varandra via sociala medier så gör vi det oftast via text inte via röst. Och Då är det så lätt för bedragare att komma vidare med sin attack, att börja attackera vänners vänner om de bara lyckas få fotfäste hos ens vän. För sen kan de använda den här nätverkseffekten för att kontakta vännens vänner och försöka lura dem att gå i samma fälla som vännen en gång gjorde. Så nätverkseffekten kommer återigen in och spelar angriparna rakt i händerna. Så, vad kan vi göra? Vi har redan lärt oss vad vi kan göra för att liksom hitta de rätta profilerna, de rätta webbplatserna. Men vad kan vi göra för att hålla oss trygga och säkra på sociala medier? Tre stycken konkreta exempel ska ni få nu. Tre stycken åtgärder som är lätta att implementera, alltså att vidta. Jag kommer inte guida steg för steg, för det har vi inte tid här. Men ni kommer få tips på slutet för er som vill veta mer om de sakerna som jag pratar om nu. Den första saken som ni bör göra, den första och viktigaste saken, det är att fundera över era lösenord. Använd unika och starka lösenord överallt. För om ni använder samma lösenord på fler ställen och en angripare kommer över lösenord på ett ställe då kan angriparen logga in som om de vore er på alla andra webbplatser. Och Jag vet, det är lätt för mig att stå här och säga använd unika och starka lösenord överallt. Hur i hela friden ska människan kunna komma ihåg hundratals olika, starka unika lösenord? Det går inte. Det är därför jag förespråkar att använda det som kallas en lösenordshanterare. En lösenordshanterare det är ett litet tillägg till din webbläsare som kommer ihåg dina lösenord åt dig och synkroniserar dina lösenord från din dator till din surfplatta till din mobiltelefon så att du alltid har med dig dem. Lösenordshanteraren som jag använder i det här demonstrationsexemplet den heter Bitwarden och den är väldigt enkel att använda. Jag har installerat den som ett tillägg i min webbläsare här. Då får jag den här lilla ikonen. Klickar jag på den då föreslår Bitwarden, vill du logga in som den här personen, Alice i det här fallet, då klickar jag på att ja, jag vill logga in som Alice på den här sidan och då får jag automatiskt ifyllt det rätta lösenordet. Jag behöver inte komma ihåg alla unika lösenord till alla webbplatser. Jag behöver bara komma ihåg ett lösenord och det lösenordet till lösenordshanteraren. Sen skapar lösenordshanteraren automatiskt lösenord till alla mina andra webbplatser när jag vill skapa konton där eller uppdatera lösenordet för den sakens skull. En sån här lösning, en lösenordshanterare, den kan också hjälpa er att avslöja falska klonade webbplatser. För om vi kollar på den klonade webbplatsen som jag visade tidigare. Det här är alltså den falska versionen av Facebook som jag bara har satt upp i demonstrationssyfte. Kollar vi på vad Bitwarden säger där, när jag är på den webbplatsen, så säger Bitwarden det finns inga inloggningar tillgängliga för ifyllning här. Och Det är ju för att jag är på fel webbplats. Bitwarden vet. Här ska jag bara fylla i Facebook-lösenordet när jag är på facebook.com, ingen annanstans. Så kommer jag till en sån här bedräglig webbplats, då säger Bitwarden bara ”jag har ingen aning om vad du vill att jag ska fylla i här”. Så det är ett väldigt kraftfullt verktyg och det är gratis. Jag har inga kopplingar till Bitwarden överhuvudtaget, om ni trodde det, utan jag bara förespråkar det för att det är en bra lösning. Den andra punkten som vi ska tänka på det är det som Janne också var inne på, nämligen att aktivera tvåfaktorsautentisering överallt. Tvåfaktorsautentisering, det är det som gör att det inte räcker med ett lösenord för att logga in utan det krävs också en tidsbegränsad engångskod. Den här funktionen den finns på alla sociala medier och ni kan redan nu hitta den om ni öppnar Facebook-appen, Twitter-appen, Instagram-appen, LinkedIn-appen, eller Snapchat-appen eller, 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 Snapchat eller TikTok-appen. Det som jag vet att vissa tycker det är jobbigt det är att hålla koll på det här med tvåfaktorsautentisering. Och jag skulle därför vilja ge en rekommendation till kring en app. Och Det är den här. Den heter Twilio Authy. Den gör det lätt att komma igång med tvåfaktorsautentisering på alla de sociala medier som jag nämnde nu, förutom TikTok. För TikTok är lite sämre. Och det får jag säga. <laughs> jag, och igen, jag har ingen koppling till något av de här eh, sociala medierna eller till någon av de apparna som jag rekommenderar. Den tredje saken det är att någon gång per år kolla igenom vilka appar som har åtkomst till vad. Det här är också en funktion som finns i alla appar och det ser olika ut beroende på app. Jag kan därför inte demonstrera exakt vad ni ska göra, var ni ska klicka. Men det här är en sån sak där ni själva kan öppna appen, klicka runt bland inställningarna och hitta någonting som påminner om det som vi till exempel ser hos Instagram. På Instagram där kan jag från mina säkerhetsinställningar klicka på inloggningsaktivitet och se var jag är inloggad. Och Upptäcker jag att det finns en inloggning som jag inte är bekant med, det här är inte en enhet som jag brukar logga in från eller en plats som jag inte brukar logga in från, då kan jag återkalla den inloggningen så att om en angripare skulle ha kommit in, då kan jag ta tillbaka åtkomsten så att angriparen inte längre har tillgång. Och det finns också en annan funktion som heter appar och webbplatser. Och det är andra appar där du har använt ditt sociala mediekonto– för att på något sätt interagera. Jag tar med Tinder som ett exempel här. På Tinder där vill du kanske dela dina Instagram-bilder. Då kan du koppla Tinder till Instagram, eller tvärtom Instagram till Tinder. Men om du slutar använda Tinder, då är det bra att plocka bort den åtkomsten så att inte den ligger och skräpar. Det här ser som sagt olika ut i alla sociala medier, så därför finns det ingen poäng med att jag visade steg för steg så som jag gjorde med själva Bitwarden-appen. Utan det som jag istället skulle rekommendera er att göra, det är att klicka runt Testa och liksom se vad är det här för inställningar? Vad finns det? Vad kan jag ta del av? För den här typen av information den finns i alla sociala medierappar. Och Sen finns det en bonussak som jag också vill flagga upp för och det är webbplatsen internetkunskap.se. För på internetkunskap.se har Internetstiftelsen som anordnar det här eventet samlat massvis av information om hur du håller dig säker på sociala medier. Och Det är inte bara i förebyggande syfte. Där finns också guider för vad du ska göra om du misstänker att en angripare har kommit åt ditt konto eller om du känner dig otrygg i något annat sammanhang när du är ute på nätet. Så Gå till internetkunskap.se. Där finns guider som visar bild för bild vad du ska göra och artiklar som sammanfattar hur du håller dig säker på internet. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat på mig idag. Och jag håller lite koll på Youtube- flödet också, om det skulle komma någon följdfråga där. – Tack så jättemycket, carl Emil. Tack det, vet du vad? Vi har också hållit koll på Youtube-flödet. Ja. Och Det kom en fråga mm. som jag tänkte att vi ska ta. Vi har mm. inte hur mycket tid som helst, men Nej. den kändes relevant. Där var det en person som hade skrivit att eh, två dagar i rad så hade han blivit uppringd av ett företag som ville sälja försäkring mot id-stöld. Mm. Och sen kunde, det, ett av de kunde den här personens personnummer och ja. sa att det låg ute på nätet. Och så där. Va, ska man vara orolig? – Nej, absolut okay. inte. – Nej, personuppgifter äh, Ditt personnummer, det är ingen hemlig sak. Det, det är offentlig handling. Så du behöver inte vara rädd för att ditt personnummer finns på nätet. Det är helt naturligt att ditt personnummer finns på nätet. Många blandar ihop det här med det amerikanska social security number. Aha. Och Social security number, det är hemligt. Okay. Men som svensk så har du ditt personnummer och det är inte hemligt. Det finns sådana här ID-försäkringar mm. som ska skydda dig mot, mot ja, Mestadels är det trams, tyvärr. Okay. Eh, min personliga <laughs> åsikt, det är, eh, men mest del så är det bara trams. Eh, några saker du kan göra Nej. om du vill skydda dig på riktigt. Och de sakerna, de är gratis. Okej, typ ja. vadå? Eh, vi har redan varit inne på det och jag vet att jag har lagt en länk till det också i eh, YouTube-flödet. Mm. Det första, det är att eh, du ser till att du kräver BankID-inloggning eller någon typ av e-legitimation eh, mm. för att logga in på Skatteverket. Du gör samma sak på adressändring.se, mm -hmm. du måste se till att skydda både dig hos Skatteverket och eh, all postinfrastruktur och det är adressändring.se. Okay. Eh, du ska också skaffa en digital brevlåda, till exempel Kivra eller Min myndighetspost. Och du ska registrera dig på en sida som har en sån konstig adress att den är svår att säga här. Men den är haveibeenpwned.com. jag lägger med en länk till den också i chatten här när vi är färdiga. För på haveibeenpwned.com så kan du skriva upp dig för att få en e postnotis om din e-postadress eller ditt telefonnummer dyker upp i någon lösenordsläcka. Det här är ett fantastiskt verktyg. Det är gratis. Det är någonting som organisationer säljer också. Men det, det är alltså samma databas och den är gratis. Den används också av många andra tredjepartstjänster. Ni känner kanske till Mozilla som ligger bakom Firefox. De använder den datan också för sin tjänst eh, som också är gratis. Eh, Så so, eh, haveibeenpwned.com, De fyra sakerna. Se till att aktivera så att du måste ha e-legitimation på Skatteverket. Aktivera e-legitimation på adressändring.se. Skaffa en digital brevlåda och signa upp dig på HeaveIBeenPoet.com. Eh, Fyra tips för att hålla sitt konto eller sin eh, personliga information ja. säker, Just övervakad. Det. Allt är gratis. Underbart. Och då behöver man inte vara lika orolig för det här när någon ringer och säger vi har ditt personnummer. Liksom. Det och, kan man då släppa. Liksom. Ja, i, typ. så, i, I så fall Eller? hade jag kunnat fråga ja. vad heter du och sen hade jag kunnat kolla upp att <laughs> de hade för personnummer. Så personnumret det är inte en känslig handling på Nej. samma sätt som det är i USA. Eh, personnummer och social security number är två helt olika saker. Amerikanska lösningen är för övrigt katastrof, men det hör inte hit. <laughs> det är en annan dag. Är, ja. Tack så jättemycket. Jag känner att det var väldigt det var matnyttigt. Det var mycket information det här också. Också, ja. Men väldigt mat.